och kikar på hur det såg ut här då med den här frisparken från Sigiotti som gick just utanför. Vidare, mycket hände som sagt på den där högerkanten för Linköpings del. Vad snyggt hon gör det här. Frida Leonardsen Monum, den unga norskan. Men inget mål den gången. Hon blev ju utbytt sen också. Den här serverar hon Anna Oskarsson som också fick utgå i slutskedet av matchen. Och skottet sen från Angeldal utanför. Återigen från högersidan. Natasha Dowie den gången försökte lobba den där bollen över Emma Holmgren. Men det smet över Holmgren i och för sig, men utanför stolpen också. Så Dowie igen lägger upp på vänstersidan. Hon var ju hyperfarlig här i den andra halvleken, Natasha Dowie, engelska. Och så det där skottet från Angeldal som Holmgren klistrar. Det var snyggt. Och vidare, Callum Knight låg bakom det här anfallet som avslutas av Julia Sigiotti. Hon skjuter just utanför. Och så Sörensen. Den gången chippar in mot Dowie som missade målet den gången. Fick en liten tryckare i ryggen. Men så småningom så skulle det där nästan upprepa sig. Här kommer Sörensen igen då. Och nu har de väldigt mycket yta och ser ju Dowie där inne hela vägen. Och Dowie fixar 2-1 målet för Linköping där han inte Hammarby-spelarna med helt enkelt.